Nu filmar vi. Nu startar vi. Visa den. Ja, det förstår jag. Herregud. Men sen har den också en kamera i sig. Så man ser vad kameran. Kan du köra över staketen och spana in? Man kan, men den är ju så diskret. Nej. Så. Ska vi se. Ja, det är perfekt. Vilken.